Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Ja, då har det gått ett halvår sedan Kiss la... Nej, inte riktigt ett halvår. Några månader sedan Kiss la sina stövlar på hyllan där och aldrig mer skulle spela. Och vi har äntligen Gene tillbaka till Sverige nu till sommaren. Ja, så de pensionerades inte länge de där stövlarna, men ryktet gick ju redan efter New York-spelningen, så hade jag hört ryktet att han kommer. Via flera källor, att det är redan bekräftat, bara att datumen var inte bekräftade. Så att nu kommer han, vad vi vet, till Dalhalla och Liseberg i Sverige. Några andra platser vet vi inte, och sen några fler ställen i Europa. Bernt kommer dra alla ställena så småningom här sen. Men vi får inte glömma bort att du ska inte tro att det är någon annan som inte gör någonting. Jag menar, Paul Stanley håller på att måla tavlor och utställningar så du får inte rösa dem. Det är ju inte samma sak att vara hötorgskonstnär. Det finns massvis med hötorgskonstnärer på Hötorg, eller på Sergels torg. Sergelkonstnär. Heter hötorgskonstnär eller Sergelkonstnär? Det hette hötorgskonst en gång i tiden. Men varför? De stod ju på Sergel och måla. Ja, men de sålde dem på Hötorget. Jaha, de målade på Sergel och sålde dem på Hötorget. Okej. Ja, så här fabricerade artiklar. Ja. Nej, lägg ner det där. Men jag kanske också ska börja måla. Vi är ju kända via Let Me Know, så kanske ska börja köra tavlor här nu. Jag menar, Daniel, han, som är våran gäst i det här avsnittet, han har ju också sina försänkningar över där i både i Kanada och USA. Han kan ju säkert nasa hur mycket tavlor som helst. Ja, han brukar ju kallas för the handsome boy i podden alltid. The cute one. Det brukar komma i kommentarer. Jo, det har jag sett. Det är långt mellan gångerna. Är det långt mellan gångerna? Det var nog 20 år sedan kanske då. Nej, det var ju rätt så nyligen. Så Marco, vad klassas vi som då? Old fashion boys. Men det är naggade goda det. Men nu när Gene kommer här nu då. Nu har jag inte drickat någon kopp slurk kaffe än, så jag är alldeles exalterad över att Gene kommer. Vad har ni köpt biljetter till? Alltså jag har inte köpt någon biljetten. Jag var ju i Dalhalla och såg Kiss. Det var ju synnerligen besvärligt att ta sig dit. Det var ju ett häftigt ställe och så. Och det är ju inte superlångt dit för mig. Jag bor ju så högt upp. Men Göteborg går nästan inte att ta sig till om man inte ska åka bil dit. Ska du flyga så är det svindyrt. Så jag hade ju hoppats att han skulle landa hade kommit till Gröna Lund, så tror jag att jag hade bokat in en Stockholmsresa. Det hade varit trevligt. Men ska du inte ta det till Dalhalla i alla fall då? Ja, det är väl... Blir det något så blir det nog dit. Tänk en hel dag med bröderna i Let Me Know och alla andra. Ja, jo, det är ju jätteroligt. Men det är ju lite grann där att ta sig dit, hitta boende. Känns lite besvärligt, men vi får se. Det kommer inte att vara slutsålt, om jag säger så. Nej, det kommer det inte vara. Det beror på, jag vet inte vad de skulle lägga till för artister för att få fler biljetter sålda, men det kommer att röra sig. Jag minns inte hur många som var på Gröna Lund, men det är ju annorlunda, men då var det ju ganska många. Kan det ha varit 5000? Är det så många där? Kan det ha varit fler? 2018. Ja, för det kändes rätt packat med folk där. Jag för mig läste någonstans, men jag kan ha fel, 7. Ja, okej. Om vi aldrig hade sett Gene Simmons live så hade det inte varit någon då hade jag ju farit, men nu såg man han 2018. För det var mycket folk, men det var rätt så luftigt ändå att man kunde knalla emellan folk och sånt här. Att du var inte på människorna som det var på vissa andra konserter. Att det är jättejobbigt. För Gröna Lund är ingen optimal plats på så sätt. Jag tror det var första konserten jag såg på Gröna Lund. Ja, jag vet att du är alldeles euforisk. Jag tycker Gröna Lund är sådär. Ja. Here we go! Shout it out loud!
det trodde man ju aldrig att Gene skulle vara den som bär upp gruppen Kiss. Man hade tänkt att det är Paul, men nu är det ju Gene som bär upp det. Eftersom man kan sjunga fortfarande och ja. Jag vet inte fan, folk retar sig som fan på Gene har jag förstått, men han är ju ascool, ja. Let's get rowdy with the girls and boys. It's time for you to take a stand. Hey, shout it, shout it, shout it out loud. Shout it, shout it, guitar. What would you say is the connection between Kiss and Sweden? Kiss has always been a really, really big band here. Let's start off with, you just have the best looking women on earth. Start there and then you can end there. There's so many Americans that moved here, and whenever you talk to them, they go, why did you come to Sweden? You go, jeez. What are you gonna say? Drive us wild, they'll drive you crazy. And you say you wanna go for a spin. The party's just begun to let you in. You drive us wild, they'll drive you crazy. You keep on shouting, you keep on shouting. Sing! You had a chance to walk around the park, reminisce a little bit? Oh, sure, but we can't go many places because then the crowds come. So we went in a little here, a little there, and it still looks amazing. Looks like, you know, the first time we came here in 1804. You keep on shouting, you keep on shouting. Come on, sing it with me. So we're bringing 1976 all the way up to 2018 tonight. You think it'll be a lot of old, well, semi-familiar faces? You think it'll be a lot of... There'll be a combination. Kiss is very strange. You know, when I go to see some of the older bands, the Stones and, you know, other people, you look out in the audience and there's not a lot of hair up on top. Yes, this is all my hair. And that's okay. And the younger bands have, you know, 18, 20, 25-year-old people going there. You know, even with us, you'll see it just seems to pervade. As a good example, my kids, Nick and Sophie, love AC/DC, Queen, Sweet. So some stuff stands the test of time. Thank you for coming back to Gröna Lund once again. I love it here. If the weather was a little better, I would move to Sweden. Would love to have you, Gene. Varsågod. That's it. Thank you. Now get out. Yeah. Spöar i alla fall mig när det gäller bra konserter. Jag såg David Cassidy. Det är det första jag har sett på Gröna Lund. Okay. Ensam kille bland. Och vad ska du drämma till med att du har sett Kiss 76 också?
Nej, det vet ni om redan. Ja, det kan man lyssna på Let Me Know-podden med Bernt när han börjar Kiss i Sverige-serien 76. Så att det är häftigt. Men nu är det Gene Simmons i Dalhalla. Jag har köpt biljett till Dalhalla och jag har köpt biljett till Liseberg. Ja, har jag gjort. Ja. Jag kan väl bara hålla med dig. Det var rätt. Men boendefrågan som du sa då, där fick jag ett jättebra tips. Och nu när jag har säkrat boende så kan jag rekommendera. Titta på städer runt omkring. 1 timme från Dalhalla när du ändå lämnar stället du upp i varv. 1 timme ifrån så är det helt andra priser att bo på. Ja. Vi kanske ska ta upp också, till skillnad från Kiss-spelningarna där det var hyfsat, jag ska inte säga billigt, för ni alla har hört mig gnälla. Men nu är det ju helt andra priser därför att man har en annan grej samtidigt. Så att när vi skulle boka... Var det raggarveckan det? Eller? Ja, vi skulle ju boka hotellrum. och då konstaterade vi att ett enkelrum, billigaste enkelrummet kostade 3000 spänn. Nej, 1500 per skalle. Ja, men du lyckas hitta det, ja. Ja, 1500 per skalle. Men den första jag hittade, det var 3000 spänn per näsa, per natt. Ja. Och då ska man ändå tänka sig att om man åker till Dalhalla så är inte det den enda kostnaden man har. Nej. Utan det är ju logistiken runt omkring som är lite utmanande och spännande. Ja, för vi har ju problemet är väl rätt så bra egentligen, att vi ska ju inte köra någonting så vi måste ju förtära lite drycker och sånt här för att komma i stämning. Om man säger så. Och har man otur så kan det bli lite dyrt med sånt där. Och sånt där. Så det blir riktigt fel. Men nu när vi ändå har den här Dalhalla-grejen framför oss här nu och Liseberg, vad ser ni fram emot där då? Hoppas vi att det ska bli som på Gröna Lund, eller ska han överraska med någonting mer? Alltså det jag tyckte med den här förra turnén han var på 2017-18 var ju det att han bytte ju låtar i setlisten titt som tätt och var öppen för förslag från de som var med i bandet. Ja. Så om de sa, jag har alltid gillat den här Fits Like a Glove, kan vi inte köra den? Ja, vi kör den, vi testar. Så han verkar ju vara väldigt öppen för förslag och kan förändra låtval. Så jag tror inte han kommer att spela samma setlist i Dalhalla och i Göteborg. Där kan det bytas ut både 2, 3, 4 låtar. Så det tycker jag är ju coolt. Det hände ju aldrig med Kiss att det blev så. De kunde lägga till en ny låt typ. Spela 2 gånger på samma ställe. Så det tycker jag är roligt. Och sen tycker jag lite synd. Tänk om Bruce Kulick hade varit med, tänkte jag. Eller Eric Singer hade varit lite roligt. Ja, det gick ju rykten om det. Ja, det gjorde ju det. Det hade varit en extra plus. Det var ju inte ens rykten, det var ju bara folk som önskade sig någonting. Det var kanske det. Ja, men det var ju ett rykte då man hade satt igång och folk gick ju alldeles bananas. Det borde ju gå av, slänga in Bruce Anderson. Ja. För han slutade samtidigt i Grand Funk, så man tänkte, jaha, nu slutar han för att han ska kunna vara med. Men det verkar inte som det blir så. Det var lite synd. Det vet vi inte än. Nej, det kan ju ändras. Det kanske finns hemliga planer där. Och då, Bruce är hemlig gästartist, supporting act på den här turnén. Ja, det vore. Och Ace går ut och turnera för sin. Han kanske går och slänga in någonstans. Vilket paket. Ja, men det där har vi ju inte sett. Vi har ju inte sett Skatteverkets planeringar. Nej, det var ju det också. Ja, och passansökan. Han har ju guys helping honom. Vad han sa för någonting i intervjun där. Nej, det var killar som hjälper mig med det där. Men jag tror Ace ville nog komma hit, men det började se tjockt ut på den. Vad jag har förstått så finns det väl vissa festivaler som är öppna, men som Sweden Rock, där har börjat komma ut med dagsscheman redan, så den är nog rätt så stängd, tror jag, om det inte är någon som hoppar av i sista minuten. Och där har vi ju några av våra vänner, The Gems. Ja, de hade ju fått plats där. Och så jag trodde, och det som skulle kunna vara, det är ju Gröna Lund, för de skickade ett väldigt konstigt informationsbrev på sin sida där, att glöm inte att prenumerera på vår uppdateringslista om våra sommarkonserter. Då får man tolka lite så här, kan det bli, för det finns väldigt mycket luckor där, kan det bli någonting som kommer där? Och skulle Gene Simmons komma där, då blir det 3 konserter med Gene Simmons i sådana fall på kort tid. Lite mycket kanske. Då hoppas jag verkligen att han skakar om i setlisten. Det kommer han att göra, garanterat. Men pojkar, då måste vi
vi måste nog gå igenom hans turnéschema för Europa. Och det som är intressant från början, det är ju den här första konserten i Sao Paulo i Brasilien som är den 6 april. Och jag menar, det är snart det. Ja, och det betyder att med tanke på den moderna elektronik som många har, iPhoner och Android-telefoner, så kanske vi kan få rätt på om det är något spännande. För då kanske de här som just nu håller på och inte riktigt vet, de kanske bestämmer sig. Sen den första konserten som är bekräftad, det är faktiskt i Finland. Så att jag vet inte, är det vi ska börja göra nu, Marco och Daniel? Ska vi börja samla på Gene Simmons konserter som man samlar? Nej, jag ska inte till Finland. Vilket datum är det då? Det är den 27 juli. Så åker de till, så finns det en festival som heter Kuopio Rock i Kuopio. Och det är den 27. Och sen så tar han det ju lugnt, för han har ju lärt sig att inte ha konserter varje dag. Eller så är det luckor för att det ska fyllas. Ja, förmodligen. Nej, inte de här, det tror jag inte. 29 juli, det vet vi ju, det är Dalhalla. Och sen så är då den stora, jag ska inte kalla det för överraskning, men för en del var det här en överraskning att han faktiskt kommer till Liseberg också. För den gick man ju först ut med, och sen så brann hela deras vattenland ner och då drog man tillbaka det. Men nu har man ju gått ut och annonserat att den 31 juli så kommer han till Göteborg. Sen är det den 2 augusti så är det... Men det kom inte ut så här jättestort. Det var lite smygande det kom ut, tycker jag. Och man kunde köpa... När var Göteborgs spelning? Förlåt? När var det? När var Göteborgs... 31, alltså 2 dagar efter Dalhalla. Han sitter och gör en reseplanering här. Ja, för fan. Jag sitter och hoppas att jag ska få höra snart vad jag hoppas på. Sen hoppar vi från Göteborg och så åker vi till Tyskland, till Wacken. Jag vet inte hur de uttalar sitt Wacken. Jaha, det är som backen. Wacken. Stor festival som är utsåld sedan länge, så det är bara att glömma biljetter dit. Den säljs ut samma dag som biljetterna släpps. Ja. Sen så har han nästa, och det är den 4 augusti. Det är i Utrecht i Nederländerna på någonting som heter Ronda. Det är en festival, eller om det är en... Ja, det är inte en festival. Det är en festival, tror jag också. Sen finns det en lucka. Nu Daniel. Nu är din chans här. Den 11 augusti så är man på Alcatraz festival i ett ställe som heter Kort. Men hur fan har de staplat kossarna? Kurtsi, eller vadå? Kurtsi? Kortrijk i Belgien. Kortrijk. Så att vi har alltså en lucka. Är det ett mjukt C eller ett hårt C? Du får fråga de som bor i Belgien. Jag har ingen aning. Okej. Men i alla fall, så att det finns en lucka från den 4 i Nederländerna till den 11 i Belgien. Och sen finns det ingenting efter det. Ja, men han kommer inte upp till Norden efter det. Då är det nog då skulle han behöva boka någonting i Norge också. Ja. Då skulle det kunna bli aktuellt att ta sig en struts till Norge där i sådana fall. Nu har han har inte sagt att det här är premiären, men det här är den första konfirmerade konserten. Tänk då den 25 på Gröna Lund, eller? Ja. Lund. Men du vet, det här Kuopio, det ligger en bit ut. Vars ligger Kuopio? Ja, det vet det för. Jag har för mig att det ligger så här lite uppåt från Helsingfors. Det är inte så här jättebra ställe. Men det är väl som Dalhalla. Dalhalla ligger ju... Ja, det är så här jävla myggställen där. Ja. Det var inte så mycket myggor som tur var i Dalhalla i alla fall. Det beror på var man kommer ifrån. Jag tyckte det var ingenting i alla fall. Nej. Men det enda jag oroar mig för, och jag har konstaterat här, att när jag har sett klipp från Dalhalla så det är jävligt ofta det regnar på deras konserter. Det är så här regngrop det där. Så att regnrock tages med, som det heter i militären, alltid förberedd, alltid rätt klädd. Alternativt stå längst fram, för då kommer man undan regnet. Nu hamnade vi på första raden, gick jättefort. Och så hamnade vi på andra raden. Okej.
Så att jag kommer inte ihåg exakt vi kommer se bra, Bernt. Du kommer se bra. Ja, man ser ju bra, det är jättebra arena. Ja. Jag tror inte det spelar så stor roll var man sitter. Det syns och tycker man att man sitter för nära så finns det ju platser att flytta upp sig på. Garanterat. Där. Ja. Men det jag skulle komma fram till att nästa konsert är ju Liseberg. Och Liseberg i Göteborg är ju också känt för någonting. Det är solsken eller så är det regn. Från sidan. Ja, det är alltid regn i Göteborg när jag har varit där. Så att den gången jag blivit blötast på en festival, det var faktiskt i Göteborg när jag såg Rammstein. Jag har aldrig varit så blöt. Kalsongerna var blöta och alltid. Och det var inte utav upphetsning. Det var utav jag kommer inte ihåg. Jag var ju också såg det. Regnade då. Andra kvällen var jag där. Ja, jag var på Rammstein det här var tidig Rammstein. Jaha, jag trodde du menade det. Festivalen hette Metal Town, tror jag. Om jag kommer ihåg rätt. Det var någon i hamnen. Och Hammerfall spelade där också. Och så var det Rammstein. Sist när jag var på Rammstein, då var det på Ullevi. Då regnade det inte. Nej, då var det riktigt fint. Det enda som var nackdelen, det är att jag var på fyllefredagen då. Och folk var ju radiostyrda. Och jag börjar avsky mer och mer det här radiostyrda folket på konserter. Som ska längst fram och inte ha insett att du är 50 plus, du kommer inte orka mer än 1 minut där framme. Sen kommer du gående tillbaka och är kissnödig, blåsan har blivit så full och allt det här. Det är skitjobbigt tycker jag. Jag sitter och kollar på festivaler i Norge, det finns ju några stycken. Ravnedalen live, 19 juli. Ja, det finns festivaler som håller på där. Ja, det finns några och där verkar det som att jag spelar en del rockband genom åren. Men det är ju 19-20 juli. Ja, men det är konstigt att han inte skulle boka in sig till Norge. För Norge är ju en rätt så het marknad för Gene Simmons. För att han är ju populär. Och nu har ju, sen ska vi ju tänka på att Gene Simmons har ju ett väldigt fint rykte av sig nu efter hans Gröna Lund-spelning. Ja. För den har ju folk höjt till skyarna. Så att nu helt plötsligt kommer vi ha förväntningar när vi är Dalhalla och Liseberg. För nu har vi ju någonting att jämföra med hur Gene Simmons var på Gröna Lund. Så att nu kommer våra förväntningar vara högre. Jag vet inte om vi hade så stora förväntningar när vi var där på Gröna Lund det året. Då undrar jag ju så här, överexemplaren av hans Walt som står på ett lager i USA, tar han med dem nu och säljer dem? Nej, de väntar på att de ska bli ännu dyrare. Ja, men den här Norgefestivalen, den ligger ju på andra sidan Skagerrak. Precis rakt över från Göteborg. Aha, Kristiansand eller vad det står. Aha, så du sitter och planerar här för ska du skicka... Det är för långt ner för mig. Alltså, jag hade ju hoppats på Trondheim eller någonting. men de brukar ha festival i juni tror jag. Jag har varit där någon gång. Ja, det så länge kommer man inte vara i Europa. Nej. Men det är ju det måste vara någonstans där sammanhängande. Men det som vi då kan konstatera, det är ju att det har varit trögt med biljettförsäljningen i Dalhalla. Och det betyder nej, nu ska vi se. Nej, nu måste jag trögt. Nu är det så här att det kommer en analys från en egen företagare här. Ja. Att det har varit jul. Folk är panka. Januari är fattigmånaden i Sverige för de flesta. Ja. Vi är i slutet av februari här nu och biljetterna släpptes i mitten av februari. Det är väldigt torrt i puffrarna hos de flesta. Och jag har ju märkt här nu i butiken, januari var helt okej, februari var sådär. Den här veckan som var så satte försäljningen igång. Den här veckan har vi haft enorm försäljning i butiken helt plötsligt. Så att jag tror att det handlar om vad man har pengar i plånboken, för att vi har ju haft räntehöjningar i Sverige och nu har det varit stabilt. Nu har det inte blivit några räntehöjningar och det är inte några räntehöjningar aviserade och allting pekar. Så att du måste ju få stabilitet i din egen ekonomi innan du kan göra vissa saker. Så att jag tror att biljetter kommer det säljas, men hur stor publik? Ja, max 4 000 tror jag faktiskt. Jag tror inte det blir så mycket. Ja. Varför jag nämner det här överhuvudtaget är ju att jag får ju intrycket av att nu när man släppte biljetterna till Liseberg, där händer det grejer. Och det är inte få som går dit heller. Nej, Liseberg kommer sälja ut, det tror jag. Det var därför jag sa till Bernt att man kan köpa biljett oavsett om man inte ska eller dit, för du kan alltid sälja den.
vidare till någon och du kommer bli av med den. Ja. Dalhalla kommer bli svårare för där måste du ju köpa mer grejer runt omkring. Det är ju inte så att du sätter dig i bilen och sen åker hem efter konserten. Visst skulle man kunna göra det, men det är väldigt jobbigt på många sätt. Nej, men det är meck och det kräver en planering på ett helt annat sätt än Liseberg. Göteborg. Men om du tar tåget ner, Daniel, det kan väl inte vara så dyrt? Eller är det dyrt med tåg nu för tiden? Alltså egentligen pengarna är väl inte... Nu har jag pengar så jag kan tala på det där, men jag tyckte det blir så omständigt. Men Göteborg är en fin stad. Ja, jag var ju där och såg, jag har sett Madonna där och Metallica och var den ena gången. Det är fint. Ja, kanske. Och sen kan du alltid ta en halvspecial. Halvspecial. Som Bernt alltid säger, halvspecial. Ja, det har jag ju sett på tv, höll jag på att säga. Ja. Ja, det är väl inte omöjligt. Nej. Men titta, vad hoppas ni att han ska få spela för obskyrt? Hoppas ni någonting på något speciellt? Jag tyckte han gjorde så bra val senast. Så det ska bli spännande att se. Men man skulle ju gärna vilja se kanske... Jag skulle vilja se en 80-talslåtar. Kanske Burn Bitch Burn. Jag har bara sett den en gång. Men det kanske skulle hyllas jävligt men bra. Alltså den har ju blivit så hånad så den har liksom blivit rolig. Alla vill ju höra Put another log in the fireplace. Den skulle jag nästan... Jag tror live kan den rocka ganska fett. Jag gillar det riffet i Burn Bitch Burn. Jag tycker det är ett bra riff. Den är ju texten fullständigt superfånig. Men Fits Like a Glow gick ju hem. Ja, den var bra. Oj. Den var nog min favorit för senast. Men Jesses var bra. Pöjkar. Nej, men det enda jag önskar, en sak önskar jag faktiskt lite mindre. När att det inte ska komma upp fans på scen. Nej. Den biten, den var förra turnén och den här turnén hoppas vi att han inte har den biten. Eller någon gästtrummis. Det var jättekul för killen och det var roligt. Men inte en repris på det, tack. Nej, vi är inte där för att se publiken sjunga eller någon liten kille. Nu var det ju massvis med goda vänner som var där uppe och hade sitt livsdag. Vad hette han? Norin. Men hade de betalat för något? Var det därför de var där? Nej. De gick och delade ut biljetter. Det var ju någon och frågade oss där för att Mats, vad heter han som följer? Mats Norin. Han följer oss väldigt mycket. Han var ju där och drack öl med mig och så gick han, var det någon som kom och sa någonting eller om han var och pissade så kom han, jag ska upp och se Mejin. Vad fan fick du? Det var jag som delade ut och tyckte att jag skulle vara med och han njöt utav det till fulla drag och det var roligt att se på ett sätt också. Och sen var det väl han Munter som var med i vår 88-podd från Stockholm. Han var ju också uppe på scen och de sjöng där allihop. Och sen var det mycket eleganta damer uppe på scen där. Sing it with me. Det är ju klassiskt. Ja. Jag hoppas ju att Bruce Kulick-låtarna får bo hos Bruce Kulick. Och att man ger sig på de sminkade åren som Kiss har vägrat att ta i de sista åren. Därför att man har ju blivit ett sånt här greatest hits band helt enkelt. Som bara kör låtar som alla tror att de vill höra för
70:e gången. Men det här är ju låtar som Gene Simmons själv ska från sitt kartotek. Men han har ju en soloskiva. Nej, ingenting från den, tack. Jo då. Ingenting? Nej, inget. Ingenting. Ben gillar någonting där. Vad är det då? Det finns flera utav låtarna där ifrån Asshole-plattan som är... Alla är bra. Ja, det sa jag inte, men det finns... Han har ju covers på den där som inte är att leka med. Och det låter ju som Gene Simmons och inte som Kiss, det kan jag ju säga. Alltså, är det Firestarter du? Jajamän. Trouble starter, pumpkin instigator. I'm the fear addicted, danger illustrated. I'm a fire starter, twisted fire starter. You're the fire starter, twisted fire starter. I'm a fire starter. Twisted fire starter. Aha. Det kanske var lite kul. Kanske skulle vara lite kul faktiskt. Själva titelspåret Asshole då? Nej. Ja, det är lite tråkigt. Kan han inte reciteras från sina böcker? Han har ju varit en otroligt flitig författare genom åren. Och bara vräkt ur sig böcker ett tag. Ja. Tänk på att den stod på scenen. Ibland undrar jag hur många av de där skrev han själv. Du hör rätt så tydligt vilka låtar han har skrivit själv. Ja, men jag tänkte de här böckerna undrar jag ibland. Så det är böckerna du menar? Om det är någon som kommer till honom med nästan en färdig produkt, kan du sätta ditt namn på den här? De här, vad de hette, Sex and Money och Power. Det kan ju vara så att han sitter och pratar in och någon skriver ut det. Jag har en kompis som är lite uppe i smöret och han får ju ofta sådana här idéer. Du, nu har jag gjort en kokbok. Vi kallar den, döpa den efter ditt namn och så får du se och så mycket procent. Så är det i stort sett färdigt. Då får jag göra lite förändringar och så ge dem ut då. Så det är ju men det är ganska mycket pengar i att få ut typ kokbok om den börjar slå. Jag vet inte hur många. Det säljer ju alltid i Sverige. Jag förstår mig inte på varför. Men jag hade ju önskat om han ändå ska in och spela en ballad där. Sweet and Dirty Love tror jag var min favorit. Den tyckte jag var bra. Varför inte Waiting for the Morning Light lite soft? Jesus Christ. Han är lite fin där och spelar för oss. Nej. Då tar jag hellre Sweet and Dirty Love. Den är ganska rivig. Jaha, okej. Ja, den skulle man kunna ta också. Ja, men Morning Light, lite, den är obskyr och den får han spela exklusivt i Dalhalla för oss som har åkt så långt. Tänk vilken grej vi har på vår lista där. Vi har fått höra den. Men vänta, nu har jag grejen här. Jättefin låt på morgonen. Sätt på den på din Applecast eller vad du har hemma. Så börjar du morgonen med den där. Det gick inte. Har grejen här. Den här bjuder jag på till Gene Simmons. Ett litet formulär som går hem till Gene Simmons där folk får fylla i en favoritlåt som de vill höra och till vilken konsert de tänker gå på. Herregud, det blir ju så lång lista. Det blir så. Men om vi går till Genes soloalbum då. Ja, det finns ju det. Men vilken låt ska vi ta därifrån då? Från 78. Han har ju kört Radioactive. Den här Man of a Thousand Faces, den tycker jag är lite fin. Den ska jag kunna tänka mig ha. Ja, när körde de See You in the Dreams då?
Han var ju så missnöjd med den. Ja, men Living in Sin. Det är bra grejer. In, Holiday In. Just det. Och så tar han upp någon svensk känd sångerska som får stöna lite grann. Han får absolut inte spela See You Tonight. Den är ju körd. Ja, därför att den är... Jag har hört den till på soundcheck till för mycket. Inte se. Den får han absolut inte spela. Du vill alltså du vill ha ett eget formulär. Ja. Dessa låtar får du inte köra. Ja, dessa låtar är ajabaja. Och fick jag välja helt fritt, då ska jag ju plocka från en av mina favorit-Gene-skivor från 80-talet. Och det är ju Asylum. Då ska jag gärna få slänga in Secretly Cruel. Han ska kunna köra... vad har vi med där? Chief in the Night och sånt här. Nej, det är ju Crazy Nights. Vad heter den låten? I caught the tail of a hurricane. Titta, nu är han där och gräver på sina fraser. Ja, Det kommer bli många. det finns flera. Vilken skiva skulle den vara på? Det är ju Asylum. Asylum-skiva. Det är ju bara bra Gene-låtar på Asylum. Ja, men det är det. Det är ju hans Är bästa. det Any Way You Slice It? Ja, den kan man köra. Den är bra. Och bra fart på. Okej. Nej, jag skulle gärna se 2-3 Gene-låtar från Asylum, men det kanske är ensam om. Ni har ju missat den absolut bästa av alla låtarna. Jaha, vilken är det då? Let Me Know. Ja, men den har vi hört i Göteborg på Sofie-version. Ja. Jo, men vi kanske behöver en uppdaterad version. Men jag tycker att en låt jag skulle önska mig för Animalize han skulle kunna få spela, bara för att vi har döpt om en serie om samlare på Let Me Know. Det är Lonely is the Hunter. Det är vår samlarserie som vi ska göra om samlare. Den skulle han kunna få spela. Den är ju rätt så trevlig då. Men en favorit, han får absolut inte spela Murder in High Heels. Den får han absolut inte spela. Den vill inte. En favorit som jag älskar och har alltid tyckt om, det är den här Not for the Innocent. Den är tung. Har han kört den så mycket? Jag vet inte. Domino. Det var på 80-talet, sen har vi inte hört den om mer. Sen har vi Domino och vi har Spit också. Let me tell you my story. I got a man-sized predicament, and it's a big one. Goes like this, yeah. Never had a home, never had no worry until I met Domino. Ain't the Virgin Mary, lover I confess. Got my hesitations, 'cause she kisses like a kiss of death. Det är inte dåliga grejer. Ja, det var länge sedan, så de får han gärna spela igen. Finns det något på Hot in the Shade då? Betrayed kanske? Ja, inte Cadillac Dreams i alla fall. Nej, Betrayed skulle vara den tror jag skulle kunna funka där. Har Hot in the Shade några... Ja, det är den enda jag kan komma på som jag skulle vilja höra av han därifrån. Det här Love is a slap in the face. Ja. Hur gick den då? Är det så här whipped? Man har blivit whippad utan någonting då? Love is a slap in the face. Somewhere between heaven and hell tycker jag är ganska skön refräng på. Ja, det är fin. Ja. Den ska jag kunna ta. Men vad tror ni om... Den är inte så tokig egentligen. Carnival Souls. Där har vi hört så väldigt... Där har vi grejer. Hate från Carnival Souls som är ett tight band. Ja. Det ska jag faktiskt vilja höra med Gene på sånt. Ja, den ska... Jag gjorde ju en liten video till Hate senast när Roger pratade. Det var lite roligt där. Till Hate-låtar. Jag gjorde om Revenge-videon lite ännu mer grungeig. Ja, cool. Så att det vart Hate. Och jag har inte fått någon kommentar på att det var någon som tänkte på det. Men det finns ju bra grejer på den också man skulle kunna höra.
på ett nytt sätt i sådana fall. Så Men, Thou shalt not från Revenge ska jag kunna tänka mig att höra. Bra ja, den är bra. Den är bra. Den är riktig. Oj. Men pojkar, lådan. Det är 150 plus låtar i lådan. Ja, den Ja. Nej, men det måste... Nej, tack. Silly Safe, är det du pratar om? Nej, usch. Inga sådana där demosar, Bernt. Har du lyssnat på... Du ska jag fråga dig. Har du lyssnat på den här... Du fick ju en länk utav Roger där han delade med dig av hela volten. Ja. Har du lyssnat på den ännu? Jag har inte vågat att hämta volten. För jag vet vad som händer. Jag försöker ju få till ett samtal med en väldigt speciell person för oss båda, Marco. Ja, det har du pratat om. Ja, och då vill inte jag att det på något sätt ska kunna finnas någonting att slå ner på. Så som att, nej, det samtalet vill jag inte ha. För du har laddat ner min volt och du har inte betalt. Jaha, du är så ärlig och fin här. Mm. Ja, du måste ju lyssna på det, för du har ju alltid undrat det. Jag har lyssnat på den en gång och det gick väldigt fort för det. Jag har jättesvårt för demosar och sånt här taskigt ljud och sånt här. När det kommer demosar med lite högre kvalitet, då kan jag lägga ner själv och lyssna på det. Men jag vill hellre lyssna på en färdiga produkt. I så fall, ifall det här samtalet blir av, då skulle vi kunna ha en djupgenomgång av de här 150 plus låtarna och höra vad har personen för egen smak och vilka är de bästa. Han har ingen smak, han är bara sleazy. Det är ingen så. Men ska vi börja avsluta den här Gene Simmons? För det finns ju inte så mycket mer än att vi önskar mycket och hoppas på en bra show där, och vi hoppas på att många av våra lyssnare kommer vara där. Ja, vi hoppas framförallt att Daniel kommer vara där också med Kiss of FAQ och göra en rapport till dem. Vad de tycker och de får höra. För USA det är lite intressant för att se om han har inga datum i USA än. Nej, det har kommit datum. Har det kommit nu? Ah, okay. Men där kommer kritiken. Fy fan vad dyrt. Ja, de gick ju bananas på att det var så jävla dyrt, många. Och jag var förvånad, men ni alltid var med det. Jag gick aldrig in och tittade på priset, men kommentaren var dyrt. Det är bara Gene Simmons, vad dyrt. Men och då förstår du själv det här. Gene Simmons är en del av Kiss, men som solo är han inte så stor egentligen. Nej, och för den slanten kan de ju välja och vraka med en massa annat. Det är ju det som är... Det är om du plockar vilken av våra hårdrocksartister. Ta bara vad heter han? Vince Neil från Mötley Crüe. Solo, då är det jättesmå ställen. Det är inga stora ställen. Nej. Med Mötley Crüe, då är det arenor. Ja, och där behöver han inte spela längre. Och en rolig grej där, Mike Mars, han som inte platsar längre i laget där. Han har ju släppt ett album som är väldigt intressant faktiskt. Och jag har hört rapporter att det låter väldigt modernt. Och då är det ju en liten vattendelare. En del vill att det ska låta... Gå in och lyssna på det. Så att han måste ju få utvecklas också. Sen vet vi ju inte hur hämmad han har varit. Att Nicky Six och Tommy Lee kanske tycker att det ska vara ett speciellt sound från början. För det är ju de som har varit stommen från första början. Sen har det ju krupit fram att han har inte gjort så mycket på skivorna senaste 10-20 åren, Mick Mars. Han har inte varit så inblandad. Ja, men vem har sagt det? Är han själv? Nej, men jag lyssnat på, det är någon podd jag lyssnat på. Var det Trunk eller någon av dem? Där det kom fram att han har inte varit så delaktig på skivorna. Så han har som inte riktigt varit med i gänget på samma sätt. Nej, de har stoppat han utanför väldigt mycket. Ja, han har varit utanför länge. Så det... Sen, det var ju lite nytt blod med den här John 5 live. Han är ju väldigt... Där blir det ju intressant att se, får han påverka soundet på Mötley Crüe? Och kommer det bli en vattendelare där igen, som det varit med John Corabi när han kom på SOG? Och där har du en Kiss-koppling. Har ni sett hans Kiss-samling, John? Ja, det har jag sett. Oj. Men det roliga med honom är att han är ju så fruktansvärt hängiven. Ja. Så att han har ju så mycket trevliga storiesar om alltihopa också. Och verkar genuint snäll. Han påminner om den här Patrik Ek som man träffar. Det är stuket liksom. Man känner direkt att auran, den här killen är sån här supersnäll. Ödmjuk, vill alla väl och sånt här. Och det man önskar till sådana personer, tänk på det själv också så att du mår bra i det. Så folk som är väldigt mycket
Då måste man vara rädda om att de inte ger för mycket också. Så att blir utnyttjade. Ja, utnyttjade. Det är det värsta jag vet när det kommer folk det som är så snälla. man ju ibland. Ja. För att jag har haft tendens förut att vara väldigt snäll. Jag är fortfarande väldigt snäll och ödmjuk och så här till personer och bryr mig om. Men när jag fyllde 40 så bestämde jag mig att är det energitjuvar, då är det bort på en gång. För det klarar inte jag av längre. Man har ju inte tid för sånt längre. Det är Nej. inte så också. Nej. Nu har jag haft tid att ödsla någon tid på dig om du bara har energi. Och så. Nej, för att jag är väldigt... Det är ju som min särbo som jag har nu, Åsa. Hon har ju sagt att du är väldigt omtänksam om alla. Och du bryr dig om hur det går för någon. Och det kan vara någon som jag känner lite så. Nu har han det och nu är det jobbigt. Men jag har alltid varit så. Jag bryr mig om folk och att det ska vara bra. Men är det en människa som bara tar energi, då blir det nada. Du blir duktigare på att klippa. Ja, nu för tiden är det. Jag kan prata och vara vän, men det blir inte samma sak. Du är inte i den här inre kretsen som det heter. Så det... Nej, man vill ju leka med dem som man får tillbaka någonting av. Ja, jag måste ju få någonting tillbaka. Så att nu var det ett konstigt prat om någonting helt annat. Jag märker det. Ska vi avsluta nu och önska Gene Simmons välkommen till Sverige då? Gene Simmons, du är välkommen till Sverige och du vet vart du kan komma och berätta det först. Jaha, nu är Bernt där. Och finns det någonting mer? Önskelistan hade vi, han har ju hört vår önskelista och så hoppas att vi får se så många som möjligt framför scen där. Av er. Ja. Om det blir Liseberg eller vad det är i Dalhalla, vilket som. Och kom gärna fram och hälsa. Det är inget farligt, vi bits inte. Det har vi aldrig gjort. Inte så mycket. Och bjud Bernt på en öl så blir han väldigt pratglad efter ett tag. Så om man inte är det innan. Han blir väldigt pratglad efter det här. För han är lätt påverkad på det sättet. Så då blir han väldigt trevlig och gemytlig och kramgod och alltihopa. Mörk öl, sån där som man kan sätta en sked i. Det räcker. Ska du berätta om Bernt på Bernt-journalen hur du betedde dig sist när du träffade Dress to Kiss? Det har jag ingen minne av. Nej, det vill du inte ha någon minne av. Han var som ett 12-år. Jag fick säga, det får du skärpa dig, Bernt. Ja, det är härligt. Ja, det måste jag säga att kortfattad recension på den konserten. Det var riktigt bra. Men vi fick en bekräftelse på en podd som kommer i framtiden som den här podden har skjutit på en podd. Så vi har flyttat till framtiden då om Spotify och våra lyssnarvanor på streamingtjänster. Och när vi var på den här Pub Anchor, det var det värsta var att så jag pratat Bernt och jag så vi har det klart i huvudet. Så får vi det bekräftat. Alla våra lyssningsvanor är bekräftade på Pub Anchor. Det är det som är det fascinerande. Vad går folk igång på? Det är spännande att se vad som händer med sådana här tributband. Om det blir en explosion som det var i tidigt 90-tal när man saknade sminkade Kiss. Om det börjar poppa upp fler och fler. Det kommer det bli. Det har jag börjat märka. Många tributband har börjat göra mer reklam för sig själva. Som den här ungerska har gjort reklam för sig och andra i USA. Det börjar bubbla lite överallt. Och det var ju ett här uppe i Värmland tror jag, Daniel Olofssons. Där en har jeansminkning och sen har de andra såna här rid med som dalahästhuvud på sig. Kissminkning då istället. Då. Men det var riktigt tungt och det som jag tyckte var häftigt med Gene Simmons där, det var att han hade en tidig Gene Simmons-dräkt.
Ja. Med dödskallen, du vet. Ja, det var riktigt grymt tyckte jag att få se det. Så att, och det lät tungt. Det var inga fel på det. Det var riktigt bra. Jag var så här, wow vad häftigt. Så att det håller på bubblar under ytan mycket sånt här. Så att det kommer nog bli mycket grejer. Restokill har flera konserter på gång i södra Sverige. Så att ni får väl börja spara pengar, ni som bor neråt landet. Ja, riktigt duktigt var det. Väldigt bra faktiskt. Duktiga musiker. Och det fascinerande var bara att på Bangkok kommer man så jävla nära. Så jag är bara 30 centimeter ifrån Gene Simmons version 3.0 eller 4.0 vad vi ska kalla det för. Där står han där och han står och dreglar och så jag bara tänkte så här, shit, får vara rädd om mobilen så han inte börjar dregla på den. Men hade det varit Gene Simmons så hade du kunnat sälja den dyrt. Ja, då hade jag ju sagt att dregla gärna här. Ja. Så att det var en grym och det var en grym kväll faktiskt vi hade där och det var en riktigt trevlig med en trevlig middag och sen en avslutning tillsammans med Roger och Anna som vi träffade där. Men vi träffade inte så många Kiss-fans där. Patrik Larsen var där. Ja. Och Christer var där. Sen var det rätt så tomt. Sen blev jag nypen i rumpan igen. Var det allt Farsta-glitter som det hette då? Jag vet inte. Jag vet inte varför folk går och nyper mig i rumpan. Nej, men... det var ett nytt ordval. Jag har aldrig hört någonting. Det var Anna som kallade kvinnorna där för Farsta-glitter. Var det inte på Dalhalla-konserten någon strök rumpan mot det? Ja. Det låter som Bernt har någon... Det är någonting som... Det är någonting. Du har de lockar. Trevliga, mulliga, gamla män. Det är fina grejer. Mycket gos. Kvalitet. Och sånt här. Kvalitet. Du får gå och börja lyssna på skivan Asshole då. Det är så jag blir rätt. Rumptema för Bernt. Ja, rumptema där. Ladda upp där. Vi får väl tacka där för Bernt. Du ska väl vidare till nästa podd här nu? Ja, vi ska prata om maltesisk hårdrock. Vi ska prata om folk som sminkar sig på ett sätt som Kiss aldrig skulle. Nu tar vi det lugnt, Bernt. Du ska inte blanda dig in sånt här i det här. Nu lugnar vi ner oss där. Du har redan skrämt mig och Daniel med, vad var det för San Marino eller vad fan skottade där, fyfos. Daniel mådde jättedåligt. Han fick inte det är fina grejer det. Nej, så vi tackar där. Och tack Daniel för att du ville gästa oss där. Alltid kul att vara med. Ja, självklart så hör du av det som vanligt när abstinensen kommer tillbaka. Låter bra. Det är så Daniel gör. Han hör av sig, nu vill jag vara med. Ja, må gott, må bäst. Ja, det är så bra gubbar. Hej. Hej då.